Börja med att gå lite på stället. Gå och lägg samtidigt märke till kontakten med dina fötter. Lägg märke till fötternas kontakt med golvet men också rörelsen i hela dig. I dina ben, i kroppen, upp i axlarna, ut i dina armar ut i händerna och ända upp i nacken. Lägg också märke till din andning när du rör dig. Prova att stampa lite och lägg märke till hur det känns. Hur det känns i dina fötter och i hela dig. eller om du vill, gå lite mjukare. Och så låter du dina fötter stanna till. Lägg märke till var du har tyngden. Du kan gunga lite fram och tillbaka. Stanna någonstans i mitten och försök få kontakt med så stor del av fötterna som möjligt. Både tår, trampdynor, mellanfot och hälar. Lägg märke till dina knän och du kan röra lite på dem. Låt dem vara både flexibla och stadiga. Du kan röra lite på ditt bäcken och dina höfter följer med. Känn efter hur det känns i bröstkorgen, i din nacke och ditt huvud. Låt nu tyngden gå från sida till sida. Lägg märke till hur du kan få kontakt med golvet med hjälp av dina fötter. Den här lilla tyngdöverföringen kan kännas i hela kroppen. När du står stadigt får du möjlighet att släppa på muskelspänningar. Prova sedan att stanna till och vara stilla ett tag. Böj dina knän och gunga ner i benen och låt armarna pendla. landa ner i dina ben. Och Lägg märke till golvet under dina fötter. Kanske kan du mjukna lite runt axlarna. Kan du lägga märke till din andning? Hur upplever du din andning? Var rör det sig när du andas? Och Vad har andningen för rytm? Är den snabb eller lugn? Och så stannar du här nere och försöker få kontakt med dina inre magmuskler. Du kan prova att göra ett litet ljud. För att få kontakt. Och så med hjälp av magmusklerna och med hjälp av dina ben och dina armar så trycker du dig upp på en utandning. Du kan använda ljud eller fortsätta utan ljud. Andas in när du går ner och sedan andas du ut när du trycker ifrån. Låt inandningen ta plats och tryck ifrån. Sök stöd från armar och ben och dina inre magmuskler. Och stanna sedan till och gör en liten hälstuts. Sök mjukhet och kontakt genom hela kroppen. Släpp ner dina axlar. Hitta både din rörelserytm och din andningsrytm. och stanna till och stå stilla. Lägg märke till hur det är för dig att stå stilla. Kanske är det lättare för dig att känna din andning. Gör sedan en liten rotation. Nu har du möjlighet att lägga märke till rörelsen från fötterna upp till gässan, inuti kroppen. Men också hur dina armar pendlar och kanske rör vid din kropp. Sök kontakt med dina fötter, ben, hela kroppen, upp i axlar, nacke, käke. Är det några muskler som kan mjukna när du hittar stöd inuti dig? Och så avslutar vi övningarna genom att lägga händerna på bröstbenet. Du kan fortsätta rotera, men nu mer som en vaggande, gungande kram. Du väljer själv rytm och takt. Här övar du dig på självomsorg, alltså omsorg om dig själv.